3304 är trängd rätt vinklig om sidorna har den i centimeter. Nu ska vi se, längsta hypotenusan. 51 i kvadrat är lika med 24 i kvadrat adderar med 45 i kvadrat. Så 51 i kvadrat, vad blir det? E, 51 i kvadrat får vi 2601

7 plus 2, 9 no, uh, plus 1 är 10 och sen 5 eh, plus 1 är 6 2601. De är lika, ja, de är rätt rättvinkliga. Detta på B. Längsta epitenusen, 153 i kvadrat, är e lika med 55 i kvadrat Addera vi 132 i kvadrat. 153 i kvadrat är 23409 23409 55 i kvadrat är 3025 132 i kvadrat är 70.000. 424 Vi adderar den, nio. Två plus två är fyra. Ja, då är inte lika direkt. Eh, 3025 plus 17 424 är lika med Nu ja, fick vi tjugo Och här är det 23 409. De är inte lika, så svaret är nej, de är inte rätt vinkliga. Jag menar, den är inte rätt vinklig. Det är bara en triangel vi pratar om. Men A är rätt vinklig.